Hej! Titta vad jag hittade här nu. Eller Josef hittade en duva som satt här. Och jag tror att den har fått för lite vatten i sig. Det brukar vara så när jag hittar fåglar. Så är det oftast att de har vätskebrist. Så nu tänkte vi försöka få i den lite vatten. Eftersom jag hade en kråka när jag var liten så vet jag hur man gör. Louise, can you just try to put some water in his... No, with your finger. If you... Yeah, exactly. If you dip your finger. And then... Good. And some more. Just throw it. Yeah, good. Ja. Så ser man hur han dricker så här. Det här har pappa lärt mig. Alltid när jag hittar fågelungar när jag var liten så visar han. Man kan antingen ta en liten pincett och så får man liksom trycka ner det i halsen på dem. För då kan de dricka. Så jag tror att den kommer pigna till. Bara den får i sig lite vatten. Good. Bra. Den är skitfin. Good. Vi ska se om den... Josef tror att den kanske vill ha något kex, men jag är tveksam. Ska vi testa nu? Vi sätter ner den och se vad som händer. Var ska vi sätta den då? Va? Jag vet inte. Nej, jag vet inte heller. Inte i solen. Sätt den här då. Ja, vi får se. Nu tror jag den vill flyga här. Ska jag sätta den här då? Ja, sätt den där. För, ja. Hej då, gulle. Jag vill inte att den ska sätta den i skogen här. Så ser jag om den kvicknar till. Den är jättefin.